Alexander Salachenko är Lisbeth Salanders pappa. Hon attackerade honom med brandbomb 1993 och det gjordes en polisutredning efteråt. Inte av den öppna polisen utan av säkerhetspolisen. Det är den där Lassalandes-slynan. Hur såg han ut då? Som en blond pansarbrytande robot. Ja, vi har tagit fram en fantombild som bygger på de vittnesmål som har kommit in. Här, hon tappar dem. Lisbeth! Tror du att det var en slump att Bjurman blev hennes förvaltare? Nej. Jag skulle ha gjort det för länge sedan. Det här är Björks utredning från 1993. Kommer bud till dig? Kan inte du dra några kopior på det? Jag vet inte om jag gillar det här. Jag tänker stå vid hennes sida hela vägen. För jag är skyldig henne det. Hej pappa, har du hittat det där missfostret då? Menar du att du inte förstått vem Niederman är? Han är din bror. Jag har tänkt på dig genom åren. Ungefär varje gång jag ser mig själv i spegeln. Jag hatar dig. Du har gjort för många misstag. Polisen kommer identifiera dig. Hör du mig? Kom. 8120. Hör du mig? Kom.
dödades och ytterligare en skadades svårt vid ett överfall på länsväg 46 vid 6-tiden i morse. Förövaren försvann sedan från platsen i polisernas bil. Enligt polisens presstalesman i Västra Götaland har man ännu inget signalement på förövaren, men incidenten sätts i samband med händelserna i Gosseberga tidigare i morse, då den efterspanade Lisbeth Salander greps i samband med skottdrama. Hon är förd till Sahlgrenska sjukhuset i Göteborg. Hennes tillstånd uppges vara kritiskt. Polisen väntas kalla till en presskonferens senare idag. Vi har opererat henne och avlägsnat en kula i huvudet. Det är en allvarlig skada. Dessutom har hon skottskador i vänster höft och höger axel. Ja. Vad kommer hon klara sig? Hon är stabil just nu. Om inga komplikationer tillstöter borde det gå bra. Får jag besöka henne? Inte nu. Jag är en nära vän. Du kan vänta om du vill, men jag kan inte lova något. Ja, visst, jag kommer. Skulle Lisbeth Salander vara oskyldig, menar du? Jag vet faktiskt inte. Du får läsa själv. Det har begåtts en rad grova rättsövergrepp mot Lisbeth Salander. Allt finns dokumenterat här. Det är en polisutredning från 93. Det här är ju en hemligstämplad originalhandling. Var har du fått den ifrån? Jag fick den av Micke Blomqvist på Millennium. Ja, och var fan har han fått den ifrån? Ja, det får vi väl fråga honom. Hej. Kan du öppna ögonen? Anders Jonasson heter jag. Jag är läkare här. Du befinner dig på Sahlgrenska sjukhuset i Göteborg. Kan du räkna till 10? 1, 2, 3. Det är bra. Ja, tack. Hej! Har vi någon namn eller? Ja, se. Holm och Jonasson. Okej. Nej, oj jävlar. Kan gå in till henne. 3 minuter. Okej. Du måste klara det här, Lisbeth. Jag vill anmäla ett brott. Min dotter har försökt mörda mig. Vi återkommer till det. Men först så vill vi höra dig angående Ronald Niederman. Jag har goda skäl att tro att han mördade en polisman och skadade en annan i morse. Oj. Jag vet inte vad han sysslar med. Däremot vet jag att min dotter försökte mörda mig i natt. Ronald Niederman är efterlyst. Har någon aning om vad han kan vara? Ja, Semeran. Jag bara blir lite rädd för honom. Jag är bara en gammal, skadad människa. En invalid. Du vet vem du är. Men vi har läst din Säpoakt. Och vi vill också höra dig upplysningsvis om 3 mord i Stockholm. På journalisten Dag Svensson och hans sambo Mia Bergman. Och på advokat Nils Bjurman. Det vet jag ingenting om. Ingenting.
Så nästa gång vi hör dem måste vi ha mycket mer på fötterna. Ja, verkligen. Du, jag åker till Gosseberga nu. Kollegorna lovar att plocka upp mig. Ses. Ja, det gör vi. Hej. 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 Har du träffat Lisbeth Salander? Ja, men till oss sa de att hon var nerköpt. Ja, det är hon också. Har du träffat Sarachenko? Vad sa han? Vad händer nu? Nej, jag ska prata med läkarna. Och sen ska jag försöka få tag på en tågbiljett till Stockholm i eftermiddag. Du kan åka med mig, jag har bil. Om du vill. Doktor Jonasson kommer alldeles strax. Tack. Jag tänker skriva storyn om Lisbeth och jag tänker publicera den i nästa nummer av Millennium. Jag tänker skriva allt. Hur Säpo har samarbetat med en psykiater för att få henne inlåst på dårhus. Det kommer bli ett jävla liv. Ja, det är jag övertygad om. Till dess får ni se till att haffat den där Niederman. Bevisläget är ganska tunt än så länge. Han är inte riktigt typen som erkänner heller. Nej. Jag behöver någon på insidan som jag kan lita på. Jag behöver veta hur det går i åtalet mot Lisbeth. Det låter som ett bra sätt att få sparken. Lägger den där på 7 och lägger av förbandet så tittar jag på det sen. Bra, ge mig en kvart bara. Jag undrar när någon av er skulle dyka upp. Vi har diskuterat hur vi ska kunna hjälpa dig. Men för att utarbeta en strategi så måste vi höra din version också. Och hur skulle den strategin se ut? Den ska vi komma fram till gemensamt. Men jag tror att det kommer bli svårt att komma undan ett kortare fängelsestraff. Oj då, oj då. Ser du det? Ja, vi bistår med advokat och allt som behövs. Men du måste samarbeta och ge oss vissa garantier. Niederman är syndabocken hörn. Det var han som sköt Lisbeth. Det finns grava misstankar även mot dig som kan vara lite svåra att komma förbi. Ja. Det är ett problem. Och löser ni inte det kommer jag kontakta media. Jag har namn, datum, händelse, allt. Ja. Jag kan sänka er fullständigt. Jag är en överlevare. Det borde ni veta vid det här laget. Sarachenko, du förstår inte. Nej, du som inte förstår. Det här samtalet är avslutat. Klockan är 11 här i Ekot. Efter morgonens polismord utanför Gosseberga har spaningarna efter den misstänkte förövaren intensifierats. Polisen har identifierat mannen som den 35-årige Ronald Niederman. Han har blont, kortklippt hår, är 205 centimeter lång och kraftigt byggd. Han är beväpnad och anses av polisen som mycket farlig. Enligt uppgift till Ekot har den nationella extrastyrkan kallats in. Hej Lisbeth. Hur mår du? Kommer du ihåg mig? Anders Jonasson heter jag. Jag förstår om du är trött. Du hade en skottskada i huvudet när du kom in. Kulan satt kvar men vi lyckades ta bort den. Vad vi kan se så har det inte skadat några vitala delar. Du hade också en skottskada i höger axel och i vänster höft. Men
kommer du läka fint. Hjärnskador är komplicerade. Ibland kan man inte upptäcka dem på en gång. Du ska inte oroa dig. Polisen har varit här och ville tala med dig, men jag har sagt nej på grund av ditt tillstånd. Kommer säkert tillbaka, men just nu släpper jag inte in dem. Lever Salasjenko? Menar du Karl-Axel Bodin? Jo, han lever. Han ligger här nere i korridoren. Rätt illa tilltygad, men hoplappad och stabil. Min text den kommer landa mellan 40-50 sidor. Och sen vill jag vill ha delar av Björks utredning som faksimil. För jag är starkare, snyggare. Bildmaterial då? Vad har vi där? Nej, inte mycket. Ja, vi kan ju lätt få fram bilder på Gunnar Björk, Teleborian, förhoppningsvis Salasjenko. Några bilder på Sankt Stefans sjukhus vore väl bra att få in. Ja, och Lisbeth. Det låter ju som minst 75 sidor. Ja, och det kan bli mer. Det kommer bli jävligt bra. Finns det någon möjlighet att få fram flera namn? Björk var ju bara en underhuggare. Nej. Vi måste fokusera på det vi har. Och vad vi kan hoppas på att publiceringen tvingar fram några i ljuset. Att det ena är det andra är det tredje och så vidare. Hej. Nu jobbar jag. Du, hur mår du egentligen? Ja, du ser helt slut ut. Jag är helt dränerad alltså. Ja, vill du prata? Nej, inte nu. Jag måste hem och sova. Vet du, det tycker jag du ska göra det. Åk hem och sov nu. Okej. Hennes namn är Lisbeth Salander. Och Sverige har lärt känna henne genom polisens presskonferenser och kvällstidningarnas löpsedlar. Hon är 27 år gammal och 150 centimeter lång. Hon har beskrivits som psykopat, mördare och lesbisk satanist. I detta nummer av Millennium berättar vi historien om hur statstjänstemän konspirerade mot Lisbeth Salander för att skydda en patologisk sjuk mördare. Alexander Salasjenko, en avhoppad GRU-agent från Sovjet. I Sverige har han gjort sig skyldig till grov kriminalitet, vapenhandel, narkotika, trafficking och misshandel. Alexander Salasjenko är Lisbeth Salanders far. Herr Bodin, kom nu går vi tillbaka. Det här är ju inte ert rum. Så, den här vägen.
Varsågod, det är jämnt. Tack. God afton, jag söker Fredrik Clinton. Ja, vem får jag hälsa ifrån? En gammal kollega till honom. Pappa vilar, men varsågod och kom in. Salasjenko gör det som är bäst för honom själv, oavsett konsekvenser. Ja, det är mitt omdöme också. Om han börjar prata, då måste han ha bevis. Bevisen de finns i arkivet och bara där. Så de kommer han inte åt. Nej, det har han inte. Men vi kan inte riskera att han börjar prata, så enkelt är det. Vi måste få honom att hålla tyst till varje pris. Vi är överens. Det brukar vi vara. Men du ser hur jag har det. Fredrik, vi behöver dig en sista gång. Jag kan inte. Jag befinner mig 5 timmar varannan dag på sjukhuset i en dialysapparat. Jag kommer att dö snart. Och någon ny njure kommer jag inte hinna få. Så är det, min vän. Tack, lilla vännen. Det är nybakat. Jag visste inte att du hade en dotter. Nej. Vi vet inte så mycket om varandras privata liv. Ändå har vi arbetat tillsammans i över 35 år. Lisbeth Salander då? Åtalet är ju redan väckt. Vad gör vi med henne? Åklagaren begärt Lisbeth häktad för mordförsöket på Salasjenko och hennes pappa. Men rättegången kommer handla om andra saker som är lika viktiga som mordförsöket. Ja, vadå då? Det som hände i Gosseberga, det var en lång förhistoria. Det handlar om våld, utnyttjande av Lisbeth och hennes mamma. Och det är det du ska bygga ditt försvar på. Och här har du ett väldigt starkt bevismaterial. Som är väldigt hemligstämplad, ja. Bry dig inte om det. Du har fått det från en journalist som han vill inte säga var han fått det ifrån. X1000 nummer 429 från Stockholm ankommer till spår nummer 6. Jag behöver ingen försvarare. Du kommer att bli åtalad för mordförsök på din pappa. Och Micke tror att de kommer att försöka tvångsplacera dig på psyket igen. Så du kommer att behöva en försvarare. Men du kan välja en annan. Om du inte vill att domstolen ska utse en offentlig försvarare åt dig. Ska jag tolka din tystnad som att jag ska gå?
Det är ditt val. Du har inte en cigarett. Du, har du nikotinplåster? Ja, visst. Ett ögonblick. Bra, tack. Hallå, jag är inne på rum nummer 3. Kommer de akutvagnar hit snart? Jag ringer också. Den här kopian har jag fått utav Micke. Jag tror att du vet vad den innehåller, va? Vi kommer behöva prata med varandra en hel del, du och jag. Då vill jag att du är helt uppriktig mot mig. Micke har berättat det mesta, men det är några saker som han har sagt att han vill att du själv ska avgöra om du vill berätta. Jag antar att du vet vad han menar. Det är någonting med datorer och en DVD-skiva. Efter allt vad vi har gjort för dig under alla dessa år så hotar du oss. Det är magstarkt. Jag är en överlevare. Jag gör det jag måste för att överleva. Nej, du gör det för du är en ond och genomrutten människa utan heder, utan moral. Jag kommer hit för att ge dig vårt besked. Vi kommer inte att hjälpa dig den här gången. Punkt. Ni har inget val. Jag förstår inte det. Livet har lärt mig att det alltid finns ett val. Idioter. Idioter. Jag kommer att krossa er. Du kommer inte att göra någonting alls. Nej, Vips! Oj, förlåt. Jag ska titta vad det är. Han har en pistol! Fort! Vänta! Jag vill gå. Vi har fortsatt förstärkt bevakning på alla flygplatser och färjelägen. Och jag tror att det är klokt att vi behåller den. Hur stor är risken att Niederman trots allt har lämnat landet? Svårt att säga. Personligen tror jag att han är kvar i Sverige. Men är det så att han har stuckit så har han lyst i hela Europa. Han lär inte komma någonstans. Han har ingen flickvän här? Han tycks leva som en eremit. Salachenko är den enda människa som vi vet han har haft kontakt med. Och av honom får man ju inte ut ett sant ord. Nej, men hör Salachenko igen i alla fall. Du har ju läst utredningen. Gunnar Björks. Ja, jag har bläddrat lite i den. Ja. Salachenko kanske tror att han har beskydd från de som skyddade honom förut. Det är därför han inte säger någonting. Ja, det kan vara så. Men vi får hålla det utanför det här. Eller rättare sagt, vi måste det. Riksåklagaren har dragit in utredningen, så den finns inte längre. Vad fan säger du? Enligt Riksåklagaren så är Björks utredning oanvändbar i en rättegång eftersom den är hemligstämplad. Salachenko är skjuten. Han är död. Någon gick in på Sahlgrenska och sköt ihjäl honom. Du, jag förstår inte att polisen inte haft bättre bevakning. Nej, det är helt obegripligt. Man tror inte att sånt här kan hända. Inte här i alla fall. Ja, men gå beväpnad in på en avdelning på det här sättet och döda en patient. Helt jäkla otroligt. Ja, och sen höll han på i dörren hela tiden också. Men han fick ju inte upp den och det var så overkligt. En gammal gubbe med pistol i handen. Och sen så hörde jag skottet också när han sköt sig utanför.
Är du säker på att försökt att ta sig in till Lisbeth? Ja, det är helt fruktansvärt. Jag har ju aldrig varit så rädd i hela mitt liv. Vill du ska åka ner? Jag kan åka ner om du vill. Nej, det behövs inte. Jag ska sova hos Vera, du vet, min gamla studiekompis Vera Åkerlund i Kolltorp ikväll. Så att, Vilken presskonferens på polishuset klockan 3. Jag måste sluta. Ta hand om det nu. Ja, men det är bra. Vi hörs. Ja. Hej. Hej. Åh. Fredrik, vad i hela världen? Kom in. Vi försöker få fram information om det nu. Vid vilken tidpunkt var det? Det får du ta reda på. Helvete. Ni vet vad som har hänt? Salasjenko är skjuten. Det verkar vara Evert Gullberg som har skjutit honom. Jag ringer tillbaka. Alltså, det är fullkomligt jävla kaos där nere. Vi har inte fått någonting bekräftat. Då kan jag bekräfta det. Det var Evert som sköt honom. Det var helt enligt planerna. Ska jag ordna med lite kaffe eller något? Nej, inte nu. Vad fan är det du säger? Vilka planer? Gullberg hade bara några månader kvar att leva. Han hade cancer i levern. Han valde att göra en sista insats för oss. Han gick med den äran. Så du visste att han skulle döda Salasjenko? Ja, självfallet. Hans uppdrag var att tysta Salasjenko och Salander också, var det tänkt. Är du lika jävla rubban som Gullberg? Välj dina ord, Hallberg. Det var ett riktigt beslut. Vi gjorde det som var nödvändigt. Nödvändigt? Beslut? Och Gullberg har ingen mandat att ta några jävla beslut överhuvudtaget. Vad som än händer kommer Salasjenkos död inte att ha någon koppling till oss. Och inte Evert Gullberg heller. Vår uppgift, det är att fatta de beslut som ingen annan vågar ta. Allra minst politikerna. Så enkelt är det. Och en sak till. Jag återgår i tjänst. Jag kommer att leda den operativa verksamheten till den här krisen är över. Mannen som avlossade de dödande skotten mot Karl-Axel Bodin och därefter tog sitt eget liv är identifierad som en 78-årig pensionär. Han har tidigare varit verksam som revisor och skattejurist. Vad heter han? Vi vill inte gå ut med den informationen just nu. Vad hade han för motiv att skjuta Bodin? Finns det någon koppling till Lisbeth Salander? Att det skulle finnas någon koppling till Salander det kan vi bestämt dementera. Det här tycks handla om en ensam gärningsman som har agerat utifrån en helt egen paranoid föreställningsvärld. Han har skickat en mängd brev till bland annat kända politiker och till media där det förekommer dödshot mot just Karl-Axel Bodin. Varför då? Ja, Säkerhetspolisen håller på med analysen just nu, men allt tyder ju på att mannen var psykiskt sjuk. Vad betyder det här för målet mot Lisbeth Salander? Ja, för närvarande ingenting. Karl-Axel Bodin hann ju avge sitt vittnesmål till polisen och vi har god teknisk bevisning mot Salander.
Den här mannen verkar ha försökt ta sig in till Lisbeth Salander, men du anser inte att det finns någon koppling till Salander här. Det hänger ju inte ihop, så varför skulle han ta sig in i hennes rum? Jag kan inte kommentera det. Däremot kan jag säga att vi har förstärkt bevakningen på Sahlgrenska. I ett annat brev så påstår han att Bodin ligger bakom Palmemordet och att han haft planer på att förgifta svenska folket med klor. Sjukt och tragiskt, helt klart. Ja, men hur kommer han i kontakt med Salasjenko? De måste ha sett snart. Men det vet vi inget om. Man går ju rakt in på en avdelning, skjuter Salasjenko och går vidare mot Lisbeth. Och du tror att det är en tillfällighet? Ja, men jag vet inte. Ja, men tänk om han visste att Carl Axel Bodin var Salasjenko och Lisbeth hans dotter. Det är ju en handfull personer i hela Sverige som har känt till Salasjenkos identitet. Jag tror inte att Evert Gullberg var en av dem. Ja, men tänk om! Då handlar det om något annat, eller hur? Eller hur? Ja, det ska vi inte utesluta. Men just nu så pekar det mesta på att det handlar om en förvirrad gammal farbror från Gnesta som har spårat ur. En annan sak. Riksåklagaren har plockat in Björks utredning. Va? Med motiveringen att innehållet är kvalificerat hemligt. Det måste hänga ihop. Vi hörs, Vera. Hej. Hurra! Kan jag få tillbaka min väska? Ge mig väskan! Men vad fan! Så kommer en snubbe på en moppe förbi och rycker väskan. Va? Hur är det med dig då? Åh, gud. Är det okej? Nej, med mig är det bra. Men i väskan så låg det Björks utredning. Ja, men det är lugnt. Jag har den hemma. Jag gör en kopia. Men Annika, jag ringer upp dig. Annika? Ja, hej, det är jag. Fan, de har varit här och snott min kopia av utredningen också. Jag stack hem här nu för att kolla. Ja, det är katastrof. Nej, men herregud, det är det minsta man kan säga ju. Tyngsta delen av bevisningen. Nästa nummer av Millennium. Allt bara klappar ihop. Åh, herregud. Åh, nej. Fan! Men vad tänker du göra då? Jag vet inte. Ja, men vad kan du göra då? Vet inte. Jag har ingen bevis mot telefonen, inget mot Björk. Det är absolut det sämsta som kunde hända. Sonny! När fan kom du ut? Ja, i morse kom jag ut. Magge också? Nej, han blir nog kvar ett tag till, tror jag. Schysst att se dig. Har du koll på vad som har hänt? Nej, inte ett piss. Ja, polisen gjorde husrannsakan samma dag som ni greps. Va? Ja, alltså de hittade ju ingenting. Ja, sen kom den där blonde saten hit och ville ha hjälp med ett gömställe. Ja, din och Magges polare. Han är fan inte min polare. Han är för fan lyst i hela Sverige. Ja, men det var ju därför han behövde ett gömställe.
Alltså, jag skickar hem honom till Viktor. Sonny! Sonny! Jenny! Jenny! Det är jag, Sonny. Vem var det? Vem fan var det? Niederman. Viktor. Niederman. Ska fan dö för det här. Ska fan dö för det här. Han ska fan dö för det här. Det var hyggligt av dig att ta dig tid att komma hit. Vi träffas ju inte så ofta nu för tiden. Nej, vi gör inte det. Bor du här ute permanent nu? Ja. Var det Evert Gullberg på Sahlgrenska? Ja. Jag hade ingen jävla aning. Det var han och Clinton som hade gjort upp allt. Jag trodde Clinton var död. Inte riktigt. Var han ute efter Salander också? Det lät nästan så på nyheterna. Ja, båda skulle tystas. Och rättegången skulle förhindras. Det var så det var tänkt. Kommer han ge sig på Salander på nytt, tror du? Nej, det är nog för riskabelt. Men Clinton vill låsa in henne på psyket igen. Det har ju gått att ordna det tidigare. Mm. Det känns som det här helvetet började när jag gav utredningen till Nils Bjurman. Det är möjligt att det finns en koppling, men det var ju ingenting som du kunde förutse. Nej, men jag tänker på det hela tiden. Det plågar mig. Ta inte på dig det, Gunnar. Och nu dessutom utredningen och kopiorna är inplockade. Så på den punkten är faran över. Mm. Och vad händer nu då? Jag vet inte. Men jag tror Clinton är kapabel till vad fan som helst. Ja, det är Peter Teleborgen. Det här är Fredrik Clinton. Jag utgår från att Annikas och min telefon är avlyssnade. Och för att vara på säkra sidan så utgår vi från också att redaktionens telefoner är avlyssnade och era mobiler. Så vi ska inte prata om det här jobbet på telefonerna utan vi ska använda de här kontantkortstelefonerna. Och de här använder vi bara när vi pratar om Salasjenko-jobbet och Lisbeth. Allt annat ska vi snacka om i våra vanliga mobiler. E-posten då, är den säker? Nej, så vi måste tänka på det vi skriver och det viktiga krypterar vi. Men ta inte in nu, Mikael. Nej. Det skulle innebära att hela redaktionen var buggad i så fall. Nej, för det är alltid någon där. Nej, det tror jag inte. Eller, vi ska vara på säkra sidan. Någon av oss sover över. Men vi gör upp ett schema nu fram till rättegången. På ryggskott dessutom. Det är allvar. Att Björks utredning stals för 2 olika ställen samma dag, det är ingen tillfällighet. Och att Salasjenko mördas är ingen tillfällighet. Nu försöker man sopa igen spåren. Det är allvar. Ja, men gubben på Sahlgrenska var ett psykfall. Ja, och det är det man försöker få så tro, men jag tror inte det. Inte nu längre. Och då är det de som har skyddat Salasjenko som har satt igång. Säpo alltså? Ja, det kan vara säkert, men det vet vi inte. Men vad vi vet och är säkra på är att de har stora resurser och att de är riktade mot oss. Men det finns ju någonting bra med det här trots allt. De som avlyssnar Mikael och Annikas telefon, de tror ju inte att vi har tillgång till Björks utredning längre. Det ska ju de fortsätta tro.
Åtalet mot Lisbeth Salander är inget komplicerat ärende. Nej. Även om målsägaren Alexander Sjalaschenko själv är död. Men skulle hela sanningen om Sjalaschenko-fallet komma ut skulle det komplicera rättegången på ett olyckligt vis. Ytterst handlar det om människoliv, om Sveriges relation till främmande makt och om Säkerhetspolisens hemliga kontakter. Ja, jag läste väl utredningen mest som en bakgrund. För åtalet mot Lisbeth Salander så har det ingen större relevans. Och nu har ju RÅ dessutom dragit in den. Exakt. Men delar av utredningen kan vara användbara. Särskilt som Lisbeth Salander försökt mörda sin far tidigare. Ska se om du kan få tillgång till den delen. Ja, det kunde man ju kanske ha nytta av. Då ska jag se till att du får den. Vem är din chef? Du får nöja dig med att mina instruktioner kommer från högsta ort. Och det innebär också att du inte kan tala med någon annan än mig om det här. Jag ska vara ytterst diskret. Ja, det är Björk. Ja, hej. Det är Jan Bublanski, våldsroten i Stockholm. Ja, hej du. Du, jag tänkte föreslå ett möte. Jaså, jaha. Jag håller på med en utredning som jag tror du skulle kunna hjälpa mig med. På vad sätt då menar du? Det gäller mordet på Sjalaschenko. Du har ju en del kunskaper om honom. Jag lämnade säkert för 10 år sedan. Jag är sjukpensionär nu. Jag hade tänkt mig ett vänskapligt samtal, kollegor emellan. Hemma hos dig kanske? Du, jag tror inte det. Ja, jag kan naturligtvis skicka några och hämta in det också. Okej. Kom imorgon efter 11. Hur kan han vara så dum att han går med på ett möte? Hur tänker han? Var det inte Björk som lånade ut Salander-utredningen till advokat Bjurman också? Jo, dessvärre. Utfodring. Jajamän. Handbiff idag. Härligt. Varsågoda. Tack, tack. Lisbeth. Lisbeth. Behöver du hjälp? Nej, tack. Ät nu ordentligt. Jag har ett förslag. Jag tänker inte köra hem ikväll. Jag har bokat ett rum. Vill du sova över? Jag är helt slut. Så skitdåligt på redaktionen. Ja, men då sover vi bara. Det är 4:e gången jag blir med på samma plats. Är du säker? Ja. Anders Jonasson. Ja. Mitt namn är Peter Teleborgen. Jag är överläkare vid Sankt Stefans psykiatriska klinik i Uppsala. Jag skulle behöva ha ett privat samtal med dig. Det gäller en av dina patienter.
Lisbeth Salander. Jaha. Ja. Okej. Jo, jag har haft hand om henne sedan hon var 12 år. Och har en mycket god insikt i hennes sjukdomsbild. Hur ser den ut? Jo, Lisbeth lider av en allvarlig psykisk störning. Hon har uppenbara vanföreställningar med tydliga paranoida och schizofrena drag. Och som alla sociopater saknar hon helt empati. Ja, enkelt uttryckt. Ja, jag uppfattar henne som sluten, men inte som paranoid sociopat. Hon är extremt manipulativ. Det ingår i sjukdomsbilden. Hon visar dig det hon tror du vill se. Ja, som du förstår så känner jag stor oro för hennes psykiska tillstånd. Ja, det förstår jag. Så jag måste få träffa henne för att i första hand göra en utvärdering av hennes tillstånd inför rättegången. Tyvärr, det kan jag inte hjälpa dig med. Jag har det medicinska ansvaret för Lisbeth och min bedömning är att hon inte är stark nog att träffa någon annan än sin advokat. Jag har åklagarbeslut på att få träffa henne. Jag hoppas på att få slippa bli formell så här kollegor emellan, men nu får jag väl bli det. Som läkare borde du känna till att det är min bedömning och mitt ord som gäller här oavsett åklagarbeslut. Så jag får be dig ha tålamod i väntan på att jag ändrar min medicinska bedömning. Nåväl. Jag hade hoppats på ett mera professionellt bemötande. Björk! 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 Hej. Går det bra? Vi kikar på den. Hur mår jag? Helt klart på bättringsvägen. Ska jag prata med sjukgymnasten och se till att du får lite hjälp och komma igång försiktigt med rehabiliteringsträning. Jag behöver ingen hjälp. Det tror jag nog inte bilda på sårskorpan. Och så tycker jag att du ska äta lite bättre. Jag borde göra någonting åt maten på det här stället. Maten? Ja, kan jag fixa en pizza eller något? Ja. Pizza vet jag inte om det står på landstingets menyer. En doktor, Peter Teleborian, var här och ville träffa dig. Och ni hade haft kontakt tidigare, sa han. Han fick i alla fall gå med oförrättat ärende. Bra. Det har väl varit så i vår verksamhet att vi arbetat tillsammans ibland i flera decennier utan att känna varandra privat. Vi som arbetat länge tillsammans med Gunnar kände honom som en stark och pålitlig medarbetare. Att han valde
Att avsluta sitt liv för egen hand, det känns tungt att acceptera. Men det var hans val. Och det är värt vår respekt. Och kan vi verkligen utesluta att regeringen har känt till det? Ja, då måste jag veta om att en rysk spion hoppade av till Sverige. Något annat är absurt. Ja, verkligen. Får se, vi hade borgerlig regering 1976 när Salasjenko hoppade av. 30 år sedan och ingenting har läckt ut. Så det skulle aldrig gå att hålla hemligt så här länge om massa politiker kände till det. Herregud, alla skriver ju memoarer nu för tiden. Och i samband med Säpo, det skulle läckt förr eller senare. Det måste vara en liten hemlig grupp som agerar på egen hand. Med stora resurser och inflytande. Men om ingen har läckt om den här verksamheten eller gruppen på över 30 år. Jag menar, var ska vi börja gräva? Ja, det bästa var det Evert Gullberg. Om vi kan få fram mer på honom kanske kan leda någon vart. Men det är svårt. För det får inte ta tid. Så Millennium kommer i kläm. Så tidningen måste ut samtidigt som rättegången. Självmord genom hängning. Gunnar Björk hängde sig i sin livrem. That's it. Hur många fler än du vet att Bublanski tog kontakt med Björk? Ingen, vad jag vet. Han satt på massa information om Salasjenko och Lisbeth. Du har ju läst utredningen. Mm. Björk är död, Salasjenko är död och innan Gullberg dog försökte han ta sig in till Lisbeth för att tysta henne. Tror inte du att det hänger ihop? Men vi vet ingenting om Evert Gullberg. Med betoning på vet. Man kan ta upp konspirationer om väldigt mycket, men det stämmer nästan aldrig. Nej, men det stämmer för mig. De kommer försöka komma åt Lisbeth. Tysta henne eller manipulera nästa rättegång. Det här är inte Vitryssland. Man manipulerar inte en rättegång i Sverige. Och vilka är det du pratar om? Det vet jag inte. Men hoten mot Lisbeth ökar. Hon kommer bli utsatt för ett nytt rättsövergrepp eller något mycket, mycket värre. Den här var tydligen till dig. Jo, men nu är det ju doktor Jonasson som har det medicinska ansvaret för Lisbeth Salander och det står över mitt beslut. Jo, förvisso. Men jag hade inte räknat med att han skulle börja konstra och vara formell. Dessutom hänvisar han till Salanders advokat och kräver ett godkännande från henne. Jag menar, är det verkligen korrekt? Ska en advokat få hindra en psykiatrisk undersökning? Nej, naturligtvis inte. Och det menar ju inte Jonasson heller. Men hans medicinska bedömning, den måste vi nog respektera. Lisbeth Salander blir friskare för varje dag. Det är bara en tidsfråga innan du får träffa henne. Ja, en undersökning av det här slaget kan ta sin tid. Salander är ett komplicerat fall. Jag känner henne. Hej då. Det här är de delar av Björks utredning som jag lovade dig. Tack. Ja, bra. Så var det en sak till. Det har kommit synpunkter från högre ort
om det lämpliga i att Jan Bublanski leder det här arbetet. Jaha. Ska Hans Faste ta över Salander-utredningen? Är han inte riktigt klok? Kommer uppifrån, det är inte hans beslut. Vem säger det då? Någon som tycker att Hans Faste är rätt man och jag är fel. Jag vägrar lämna över vårt material till den idioten. Han är en stor jävla mansgris och han hatar Salander. Det är nog det som är hans meriter, Sonja. Jag hörde att vi skulle dela på oss. Alltså, det hör du. Hur länge har du känt till det här? Sen i morse. Hur så? Tror du att jag konspirerar med Ekström, eller? Du, utredningen och allt material kan inte jag få in där på mitt rum så fort som möjligt. Visst. Jo, förresten, Niederman, hur går det med honom? Jo, det går nog. Jag tror den jäveln har lämnat landet. Jag gillar inte det här. Fy fan vad jag inte gillar det här. Hej. Du, vi sågs på sjukhuset. Det var samma natt som Lisbeth Salander kom in. Ja, jag minns det, ja. Ja, jag vill prata med dig om en sak. Jag lämnar inte ut någon information om Lisbeth Salander. Om det är det du är ute efter. Nej, det är inte det det handlar om. Jag vill ge dig information om Lisbeth. Viktig information. En sån konspiration, det... Du får ursäkta, men det låter helt osannolikt. Ja, jag förstår man kan tycka det. Men jag försäkrar dig, allt är sant. Allt kan dokumenteras. Jag tänker också publicera hela historien. Och samtidigt håller jag på att bygga upp Lisbeths försvar inför rättegången. Och det är därför jag är här. För jag tänker be dig om en sak. Jaha, vadå? Lisbeth har hemligheter. Privata. Så hon skulle kunna behöva i sitt försvar. Och för att komma åt bevisen skulle hon skulle behöva den här. Åklagaren har lagt restriktioner. Jag vet, och det är därför jag frågar dig. Vi har aldrig stått inför ett allvarligare hot än nu. Då gäller det att sluta leden och slå tillbaka. Eller vill du något annat? Jag vill bara veta hur Gunnar Björk dog. Jag kände honom. Han skulle aldrig ta livet av sig. Sånt vet man inte. Jag träffade Gunnar för 2 veckor sedan. Och då fanns det ingenting som tydde på det. Du träffade honom? Var då? I hans hus på landet. Jag ville bara veta vad som hände när Gullberg sköt ihjäl Salasjenko. Och det fick han veta? Ja. Varför skulle han inte få veta det? Och nu vill jag veta hur Gunnar dog. Han hängde sig i sin livrem. Hej. Hej. Hur känns det? Okej. Jag får känna lite på det. Ja. Har du ont? Nej. Hur är det med huvudvärken? Okej. Det försvinner mer och mer. Ja, bra. Poliser från Stockholm har ringt igen. Hans Faste hette han den här gången. Presenterade sig som spaningsledare. Verkar oerhört angelägen om att få komma hit och förhöra dig. Kan du böja huvudet bakåt själv lite så bara? Det var inte för långt. Så. Ja, jag blir rätt irriterad på att de är så påstridiga. Jag kan inte hänvisa till ditt medicinska tillstånd så länge till. Du börjar bli för frisk. Förstår du? Ja. Men jag sa att du behöver ett par veckors rehabilitering till. Och efter det så kommer du bli förflyttad till häktet i Stockholm. Okej. Förlåt om jag frågar, men jag har sett den här tatueringen du har på ryggen. Verkar ganska stor. Varför har du gjort den? Varför frågar du det? Ren nyfikenhet. Av privata skäl som jag inte vill prata om. Okej. Förlåt. Oh, wow. Måste ha gjort ont det där.
Tagit tid? Ja, gjorde både ont och tog tid. Ursäkta. Hej Lisbeth. Med den här har du möjlighet att berätta din version av vad som hänt dig. Din självbiografi. Annika vet inte om att du har tillgång till din handdator och så måste det förbli. Jaha. Så det här är mannen i den svarta Saaben. Göran Mårtensson. Kustjägare. Sen Polishögskolan. Arbetade som polis mellan 91 och 96. Därefter försvann han från yttre tjänst. Säpo. Han är anställd på Säkerhetspolisen, men är utlånad till kontraspionaget. Och där har man aldrig hört talas om honom. Ja, vad betyder det? Att de ljuger? Nej. Det är alltså någon som försöker dölja och mörka det han håller på med. Och tyvärr kommer inte vår kontakt längre än så. Hur går vi vidare då? Jag har en gammal vän som jag skulle kunna fråga, men då måste jag berätta alltihop för honom. Vem är det? Han arbetar på författningsskyddet. Han kan gå vidare om han finner det motiverat. Är han pålitlig? Han är en gammal vän, Mikael. Ja. Okej, vi hörs. Ja, okej. Om jag ska sammanfatta vad du har sagt här nu, så har alltså ett antal säkerhetspoliser sett genom fingrarna med en rad grova brott mot en svensk kvinna. Precis. Falskeligen låter spärra in hennes dotter på mentalsjukhus. Och gett frikort åt en avhoppad rysk spion i dennes rent kriminella verksamhet. Ja, det är en bra sammanfattning. Dessutom inbrott hos journalisten Mikael Blomqvist och överfall på Annika Giannini, Lisbeth Salanders advokat. Mordet på Salachenko ska nu också räknas dit. Alltså vår uppgift på författningsskyddet är att försvara demokratin mot inre hot, vilket vanligtvis betyder nazister, anarkister. Men nu påstår du alltså att hotet kommer från vår egen organisation. Torsten, du får läsa själv. Vi hörs. Du är frikopplad från allt annat. Din enda uppgift är att undersöka sanningshalten i allt det här. För om bara hälften är sant, ja, då står vi inför en konstitutionell kris som vi måste hantera. Jag ska läsa igenom utredningen och kolla upp vem Göran Mårtensson egentligen arbetar för. Därefter ska du undersöka Evert Gullbergs bakgrund. Själv har jag aldrig hört talas om honom, men han måste ha koppling till SÄK. Något annat skulle förvåna mig. Yes. Du, rapportera bara till mig. Absolut. Plague, är du där? Tja, Ås. Hur mår du? Tack, jag lever. Jag behöver din hjälp. Äntligen. Jag trodde aldrig du skulle fråga. Peter Teleborian, psykiatriker. Jag behöver tillgång till hans dator. Okej, I fix. Skicka innehållet till Mikael Blomqvist hotmailadress. Japp. Jag kommer behöva din hjälp fram till rättegången. Jag betalar 30 000. Har du cash? Ja. Mårtensson har bostadsadress i Vällingby. Och det här är Lars Falusson, en gammal förbrytare som omskolat sig till låsmed. Ett efterfrågat hantverk tydligen. Och sen väntar de ut Blomqvist. Precis. Hur länge var de inne? 40 minuter. Så Mårtensson har snokat runt rejält i Blomqvists lägenhet.
Och Blomqvist såg då? Jag fattar inte varför han bara gick. Förrän jag såg henne här. Hon filmade Mårtensson och Falusson när de gick in i porten. Hon jobbar för Milton Security. Susanne Linder. Han var polis innan fram till 98. Så Blomqvist har anlitat Milton. Verkar så. Kameran är mellan lampan och taket i en smal spalt där. Du kan spola fram om ni inte orkar se när han där petar sig i näsan. Du kan nog räkna med att din lägenhet är buggad nu, Mikael. Vi kan ta bort den om du vill. Och då avslöjar vi att vi vet att du är övervakad. Nej, låt mig vara kvar. Jag kan bo på ett annat ställe. Okej att ge DVD:n till Annika. Men skriv inget om våldtäkten. Det gör jag själv. Det räcker. Har kontaktat Plague angående Teleborian. Han kontaktar dig om han hittar något. Ser för gamla ut. Herregud, den där färgen gör att det ser ut som någonting från 1910. Det blir helt fel ingång. Men det är rätt, det ser inte aktuellt ut. Färgen ska bort helt. Så har vi ingen bättre bild på den där Salasjenko också? Kan du inte höja det här röda då? Att det går upp? Eller större? Ja, absolut. Vi skulle också kunna flytta så att man alltid är det som två. Hej, hej. Jag har kopplingen till regeringen. Gissa vem som besökte statsministern på regeringskansliet den 5 oktober 1976? Ingen? En Evert Gullberg och någon som kallade sig för Hans von Rottinger. Och de var där 3 veckor efter Salasjenko hade hoppat av till Sverige. Hur fick du reda på det? Jag kollade med diariet på regeringskansliet och de bokför ju varje besök där. Och då fanns det ett enda besök den 5 oktober 1976. Bra där, Christer. Men det måste bevisas. Vi kan ju inte bara påstå att de var där för att informera om Salasjenko. Fanns det några anteckningar? Nej, naturligtvis inte. Det är bara namn och datum. Ja, hur går vi vidare nu då? Jo, vi måste sikta in oss på nivån under, på statssekreterarna. Och det fanns 2 stycken som jobbade där 76 som kan ha vetat om det här. Har vi några namn? Den ena är död då, och den andra är pensionerad ambassadör. Han heter Bengt Jarneryd och bor utanför Grisslehamn. Man borde ta ett snack med honom. Ja, bra, jag tar det. Jag kan materialet bättre än du och jag är farligare för honom. Det är ju bara det jag säger. Jo, jag hör vad du säger. Adressen? Ja. Du. Jättebra jobb. Jag är Ekström. Jag fick just ett samtal från åklagare Ekström. Ja, kan vi ta det senare? Jag är på väg till dialys. Nej, det här är allvarligt.
Ekström fick ett anonymt telefonsamtal. Mannen som ringde ville träffa honom och prata om Shalashenko. Han ville berätta om grova brott som har begåtts under förundersökningen. Vad för brott? Det sa han inte på telefon. Ekström bad han återkomma på eftermiddagen och så ringde han mig. Ja, det var klokt. Den som ringde vet att det pågår en förundersökning och känner till namnet Shalashenko. Om han ringer igen så se till att Ekström säger ja till att träffa honom. Men förklara att det är vi som tar över nu. Understryk att det gäller rikets säkerhet. Välj en lämplig mötesplats. Ekström? Ja, det var jag som ringde i förmiddags angående Shalashenko. Jag är naturligtvis intresserad av att höra vad ni har att säga. Nu sitter jag upptagen resten av dagen, men senare ikväll, När då? klockan 9 skulle passa mig. Klockan 9 går bra. Du måste ju ha förstått att det var Gullberg som sköt Shalashenko, eller hur? Ja, du läser ju tidningarna. Jo. Ja. Och varför ringde du till polisen nu? Jag väntade att de skulle kontakta mig. Ja, det låter lite bekvämt tycker jag. Jag hade ingen aning om det här med hans dotter. Det är fruktansvärt hon har blivit utsatt för. Men jag kan försäkra att statsministern inte visste om det här. Och inte jag heller. Nej. Du får övertyga mig och Millenniums läsare om det. Jag förbjuder dig att använda mitt namn i det här sammanhanget. Får inte nämna det. Jag har inte haft någonting med den här verksamheten att göra. Det jag läser här är helt nytt för mig. Okej. Nu har du läst en del av det material som vi tänker publicera. Vi har mycket mer. Allt kan bevisas, allt kan dokumenteras. Jag har inget intresse av att hänga ut dig som person. Men du har ett ansvar och en skuld. Så jag ger dig ett val. Antingen berättar du nu eller så gömmer du dig bakom sekretessen. Det där kallar jag utpressning. Men du kan kalla det vad du vill. Berättar du så lovar jag att inte publicera ditt namn. Statsministern informerade mig om det där mötet i oktober 1976. Han tyckte det hela var mycket obehagligt. Det gällde ju den största militära hemligheten i Sverige, fick han veta. Så han var mycket pressad. Hur många gånger träffades de efter det här första mötet? Nej, de träffades aldrig mer. Han ville inte ha någonting med saken att göra. Han såg till så att jag blev godkänd som mellanhand mellan honom och de som hade hand om Shalashenko. Jag fick avge ett löfte att aldrig diskutera detta med någon, vilket jag heller inte har gjort. Statsministern hade kontakt med Evert Gullberg och Hans von Rottingen. Hade du också kontakt med honom? Ja. Det var en man till. Clinton hette han, som den amerikanske presidenten. Clinton? Ja. Och hur ofta träffades ni? 10-tal gånger under min tid som statssekreterare. Men jag fick inte veta någonting. Bara att Shalashenko samarbetade och att informationen han lämnade var ovärderlig. Och var träffas ni? Ja, det var olika ställen, ofta vid lägenheter ute på stan. Och vem tog över kontakten efter regeringsskiftet? Det vet jag inte. Så du överlämnar inte till någon? Nej. Och du skrev ingen rapport? Nej. Nej, allt var ytterst hemligt. Jag fick inte ens föra minnesanteckningar på våra möten. Så i praktiken betyder det att ingen efterkommande regering hade en aning om att det fanns en sovjetisk avhoppare i Sverige? Det låter konstigt, men det kan vara så. Ja. Hej Mikael Blomqvist. Jag heter Monica Figueroa. Jag kommer från RSP SÄK författningsskyddet. Jaha. Jag är här för att bjuda in dig till en pratstund i lugn och ro. Ja, det är en vänlig inbjudan. Du riskerar ingenting.
Får man hämta posten? Det får man. Och ett par rena fillingar? Absolut. Torsten Edklint, författningsskyddet. Blomqvist. Varsågod och sitt. Ja, du förstår säkert varför vi vill träffa dig. Så låt oss gå rakt på sak. Vi har fått bekräftat att det existerar en hemlig grupp, en konspiration, inom en exceptionellt känslig del av statsförvaltningen. Igår kväll hade jag ett möte med statsministern som resulterade i att vi kommer att göra en fullständig utredning av det här. Vilket innebär? En fullständig utredning. Resultatet av den kommer att överlämnas till riksåklagare som får bedöma om åtal ska väckas. Men innan dess så måste vi ha tid att identifiera vilka som är inblandade i det här. Ja, det förstår jag. Och var kommer jag in då? Vi vill veta när du tänker publicera. För om det sker innan utredningen är slutförd så kan det äventyra hela operationen. Och när tycker ni att jag kan publicera då? Ja, där kan ju naturligtvis inte råda över det. Det bestämmer du helt själv, men jag ber dig att samarbeta. Jag kan ju säga så här att jag är asförbannad på staten, regeringen, Säpo och några andra jävla skitstövlar som spärrar in en 12-årig flicka utan grund på mentalsjukhus och får henne omyndig förklarad. Jag är själv mycket upprörd över vad som har hänt Lisbeth Salander. Men de ansvariga kommer att straffas. Men innan dess så måste vi identifiera vilka som är inblandade. Ja, och det vill jag med. Men jag vill också få Lisbeth Salander frikänd och myndigförklarad i en kommande rättegång. Ja, där kan ju vare sig vi eller regeringen ingripa, som du förstår. Under förutsättning att jag får insyn i utredningen så berättar jag vad jag ska publicera och när. Information mot information. Det här kan lösas ganska enkelt. Vi bestämmer själv vilka medarbetare som vi rekryterar till utredningen. Vi skulle kunna anlita Mikael Blomqvist som en extern konsult. Evert Kullberg. Har du fler namn? Ja, Hans von Rottinger, Fredrik Clinton. Den ena är död, den andra är pensionär. Men båda var aktiva i grupper inom 70- och 80-tal. Gruppen? Ja. Skulle vi kunna ge den ett arbetsnamn? Vi kanske kan kalla den sektionen eller... Sektionen? Mm. Ja, visst. Hur har du fått fram de här uppgifterna? Jag har en bra källa. Ja, kan vi behålla det här stället tills vidare? Absolut, jag fixar det.
Lisbeth försökte vid flera tillfällen berätta för sociala myndigheter och polisen om Salatjenkos återkommande misshandel av hennes mor. Men ingen tog den 10-åriga flickans anklagelse på allvar. Det var först när hon i ren desperation försökte döda sin far för att därmed rädda sin mor undan fortsatt misshandel som samhället reagerar. Men inte genom att gripa och straffa Alexander Salatjenko för de brott han begått. Det var istället Lisbeth som bestraffades. 12 år gammal tvångsomhändertogs hon och låstes in på Sankt Stefans mentalsjukhus i Uppsala. Då jag först kom till Sankt Stefans försökte jag förklara vad som hade hänt för Peter Teleborjan. Men han ville inte lyssna på mig utan påstod att jag fantiserade. För att jag skulle sluta med det blev jag bältad vid sängen som bestraffning. Under de 2 år som jag var inlåst på Sankt Stefans låg jag fastspänd vid min säng i 381 dygn.